Tjänare, Stefan här. Välkommen till en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och idag så har jag tagit mig till en Åkerman grävmaskin. Och ni vet väl om att Olsson Parts tillhandahåller reservdelar till de här maskinerna. Och just det här exemplaret, det misstänker man att den har en hydraulpump som inte är som den ska. Och för att ta reda på det så behöver man mäta hydraultrycket. Och det gör man ju då med hjälp av en manometer. Och då finns det ju färdiga satser som innehåller manometrar med tillhörande slang samt mätuttag. Och mätuttagen finns ju då i olika storlekar med olika anslutningar och gänger för att man ska klara av en mängd olika maskiner. Och det kan även vara olika anslutningar på olika platser på maskin. Och här har vi då två stycken manometrar. Och då har vi en manometer som går till 400 bar. Hoppsan, det var visst den här. Och den behöver vi ha idag då vi ska mäta arbetstrycket som är på 320 bar. Eller ska vara. Och man bör tänka på att ha en manometer som klarar lite mer. För får man en tryckstöt när man mäter och man har en manometer som inte går tillräckligt högt förbi, då kan man skada manometern. Och om vi ska mäta servotrycket som ska vara någonstans omkring 30 bar, då kan det vara lite svåravläst på den här som har sån stor skala. Då plockar vi fram manometern som går till 70 bar. För där har vi en mer lättavläst skala när man pratar om mindre bar. Så det vi ska göra nu, det är att vi ansluter mätuttag på pumpen och sedan sätter vi dit slangen för att montera manometern på slangen och sedan ska vi provköra och se vad vi har för tryck. Så där. Nu sitter slangen på pumpen och nu är det dags att ansluta manometern på slangen. Och man måste ju då tänka på att ta rätt manometer så att man inte riskerar att förstöra. Ja, jag säger det här återigen för att jag själv kan vara lite småvims ibland. Och det kan ju finnas fler, tänker jag. Och man bör dra åt med försiktighet när man hanterar de här manometrarna. Och även att man lägger ner dem försiktigt när man lägger dem ifrån sig. Och 320 bar pratar jag ju om. Hur vet jag det? Jo, givetvis genom verkstadshandboken. Man måste ju då ta reda på vilka tryck man ska ha på den maskin man har. För annars är det inte lätt att man gör... Ja, annars är det lätt att man gör fel, ska jag säga. Ta reda på vilka tryck som gäller för din maskin och skaffa dig manometrar som klarar av att hantera de trycken. Och nu är vi redo att provköra. Jag har satt en kille i hytten, så fort att jag hojtar nu så startar han och så kör vi och så ser vi vad vi har för tryck. Japp! Nu hade vi ju inte alls det tryck vi hade önskat. Men varför är det då så viktigt med rätt hydraultryck?
Jo, har man för lågt hydraultryck, som det var i det här fallet, då får man en maskin som inte orkar lika mycket. Och har man ett för högt tryck, ja, dels så kan det ju bli väldigt ryckig gång. Maskinen fungerar inte alls som den ska. Men den kan ju även skada sig själv. Man får hydraulslang som brister. Hydraulrör, ventiler. Till och med pumpar och sånt kan spricka om det är alldeles för högt tryck. Så det är viktigt att man har rätt tryck i maskin. Och nu ska vi försöka åtgärda det på den här genom att justera upp det. Vi får se om vi lyckas. Och någonting man bör tänka på när man justerar hydraultryck, det är att man tar lite i taget. Särskilt när man höjer. För det är lätt att tänka att jag tar ett halvt varv till. Men det kan ju resultera att man får alldeles för högt tryck och skadar utrustningen. Och nu är det dags för provkörning igen. Ja! Ja, nu har vi med hjälp av manometern kunnat konstatera att hydraulpumpen behöver bytas. Och när man gör ett sådant jobb eller ett annat ingrepp i hydraulsystemet så kan det ju vara lämpligt att till exempel byta filter efteråt. Och Olsson Parts har nu utökat sitt sortiment med färdiga filtersatser till just Åkerman. Och för att hitta rätt sats till din maskin så kan du gå in på hemsidan olssonparts.com. Och där är det enkelt att hitta rätt. För att hitta reservdelar till en viss maskin finns det flera sätt att söka på. Man kan navigera via menyn, välja reservdelar, fordonstyp, tillverkare och därefter modell. Det går också att söka efter modell i sökfältet Sök efter modell. Här ser du nu alla reservdelar som vi garanterar passar till Åkerman EC300, uppdelat i olika kategorier. Så här hittar du till exempel en packningssats till en skopcylinder. Ett annat tips för att snabbt hitta reservdelar till just din maskin är att söka efter modellbeteckningen direkt i sökfältet på startsidan. Du kan även söka direkt efter en artikel, exempelvis en tryckmätningssats. Skriv tryckmätning i sökfältet och sökresultatet visas. Och tycker du att det känns krångligt att beställa på datorn, eller om du har ytterligare frågor, så finns det ju en mycket trevlig kundtjänst hos Olsson Parts som även kan hjälpa dig att lägga en beställning. Och vad gäller den här maskin så är det ju inte sista gången jag har sett den, för nu åker jag väl även på att byta hydraulpump. Men det får bli en annan dag. Jag tackar er så mycket för att ni tittar på den här filmen, och vi ses i nästa film. Ha det så bra. Hej då.